السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ موسى، حياك الله شيخ عمران حمودي. الحمد لله الحمد لله. الحمد لله. اوف دابت مكي جري مكي وبراند دي شانسلر اداد في شيخ عمران سوق بداقن بس من ده مرون يعني تركيا وسوريا سبحان الله يت سورلت يت سبحان الله والله ما الله يرم دي بستا ومسير دعاء في دم و سبحان الله يبا مكي مونغا بانغون Ja, det var mycket, plötsligt händer det. Plötsligt, allt rasar bara. Boom. Subhanallah. Må alla underlätta och skydda och acceptera deras goda handlingar och förlåta dem deras synder och underlätta för alla de som har drabbats av sådana här saker. Det är inte kul. Det är jättejobbigt. Det måste vara jättejobbigt för dem. Ja. Jag hörde att två stycken sjukhus bara fallit ihop. Hus och byggnader har bara fallit ihop sådär bara. Det är stora grejer. Det är riktig riktig, riktig utbrämning. Subhanallah, subhanallah. Sen samtidigt lite senare på dagen fick vi jättegoda nyheter att Sheikh Sadek, alltså förstår ni, det blev såhär subhanallah. Sen kom det sån här god nyhet om Sadek att han tog sin magisterexamen med högsta betyg. Alhamdulillah, alhamdulillah. Det är en stolthet ändå, alhamdulillah, våra studenter, de tar högsta betyg, toppar betygen på sina arbeten, och alhamdulillah, det är fint, fint. Alhamdulillah, må Allah ge han det bästa, må Allah underlätta. Älskade syskon, som ni vet, broder Sadek, som jag brukar föreläsa med, Sadek med Islam på den. Alhamdulillah, han tog sin magisterexamen idag, och han fick högsta betyg. Alhamdulillah. Så är det, vi kommer fortsätta med den här lektionen. Vi kommer ha en lektion idag om zakat, inshallah. Kommer det vara lång eller Imran? Eller? Nej, jag ska försöka inte göra den så lång. Det går ju att prata om hur mycket som helst egentligen. Men vi ska göra en simpel. Jag har inte jättemycket tid heller. Vi gör en kort. Jag tror att kanske vissa har frågor i slutet. Men jag tänkte bara säga en grej i början om det är okej, Sheikh Imran. Älskade syskon, jag vill bara säga en grej. För Allahs sak. När man kommer in i en live, när ni kommer in i liven, folk får sluta med, alltså på riktigt, jag säger, inte så här, någon kan tänka, bro, bry dig inte om sånt. Jo, faktiskt, jag tycker att vi är inte här bara för att lära ut zakat och salat och fastan. Vi är här för att lära ut akhlak också, etik och moral och annat som finns i vår religion. När någon kommer in i en live och direkt ska prata om mitt utseende, samtidigt som vi lyssnar på Koranen, eller vi pratar om hadis, eller någonting jättesorgligt. Om någon bara, Musa, du ser ut som en jude man. Eller Musa, du ser ut, Musa, typ så här, Musa, du vill kommentera mitt utseende hela tiden. Yani, om du tycker att någonting är fint hos mig, lär dig säga Allahumma barik. Lär dig säga Allah välsigna. Och om du tycker att någonting inte är fint hos mig, säg ingenting. Varken när du tycker något eller inte tycker någonting. Det är inte passande. Det är inte passande, älskade syskon. Vi måste lära oss det här. Jag vet att man kanske inte lär ut det överallt. Men vi måste lära oss. Att om du kommer in i liven. Och du tycker om någonting som jag har på mig. Eller någonting i mitt hår. Eller något annat. Säg för dig själv. Oh, må Allah välsigna honom. Och om du inte tycker om. Du behöver inte skriva vare sig du tycker eller inte. Ingenting. Förstår ni, älskade syskon? Jag vill inte ha onda ögat från människor. Vi tror på onda ögat, syskon. Det är en jätteviktig grej. Folk skriver till mig varje dag, hur skyddar man sig? Sen kommer vi in i liven och tänker inte på vad de gör. Så om du tycker någonting är fint hos vem som helst, det är inte bara nu i liven, hos någon annan, det kan vara Imran, Sadek eller någonting, säg Allahumma barik. Må Allah ge baraka, må Allah ge välsignelse. Vi måste lära oss de här grejerna, inshallah. Och det är inte heller passande. Förstår du? Jag lyssnar på Koranen i lugn och ro, någon kommer in och skriver, varför ser du så arg ut, Musa? Vad tycker du om sånt här, Imran? Alltså, är det så här passande, kom in i en live, du ska lyssna om islam och dra nytta och du vet. Nej, det är katastrof alltså. Det är bra att du tar tag i det och att du visar gräns. Det behövs gräns alltså. För att idag, du vet, ute i samhället och så, man visar inte gränser. Och då blir det att folk tror att de kan bete sig typ hur som helst, mot vem som helst, när som helst. Nej, lyssnar vi på Koranen, vi måste ha lite respekt.
Vi lyssnar på Koran. Varje live sätter jag på Koran. Förstår ni, älskade syskon? Vi måste visa respekt till Koranen när vi lyssnar på, alltså när jag har den på. Inshallah. Och inte att någon börjar jiddra med varandra eller någon ser någonting fult i den andra och så vidare. I alla fall. Och det är därför vi tar bort såna här grejer, inshallah, från liven. Jag öppnar inte en live för att någon ska komma och skriva sina kommentarer om någon annan, vem som helst, utseende eller liknande. Det är inte lämpligt. Det är fel live. Tamam. Sheikh Imran, alhamdulillah, barakallahu fik. Vi har gått igenom ganska många olika ämnen. Förra ämnet var jättebra, tycker jag. Ibland försvann jag för att det var termer jag aldrig hört innan. Det var om krypto och forex, trading och dropshipping och allt det där. Men den liven, älskade syskon, finns sparad. Så ni som sysslar eller vill syssla med investeringar, dropshipping, vad det må vara. Bitcoins, vart är liven nu? Här är den liven, jag har sparat den, där är den. Kolla, här är min Insta. Där är den liven. Så om du ändå ska hålla på med sånt, du måste faktiskt lyssna på den. För att det är viktig information. Man måste lära sig om halal och haram innan man går in i business. Och innan det har vi pratat om alla olika ämnen. Och idag ska vi prata om zakat. För att många har frågor om zakat. Många undrar, vad hade vi för frågor? Vad är zakat? Hur betalar zakat? Vad räknas med zakat? Så vi kan börja lite. Första frågan som vi hade med här var, vad är zakat ens? Almosa, vad är det för något? Zakat, bismillah, salatu wassalam, ala rasulillah som start. Zakat är att ge en del av sina pengar eller sina ägodelar fördelat så som Allah vill av de sakerna som man ska ge av för Allahs skull med vissa villkor. Så det är någonting som man ger i välgörenhet, som man ger i form av syfte att ge till någon annan med vissa villkor som uppnås årligen. Vad som kan vara viktigt att tänka på när det kommer till zakat, folk vet oftast vad zakat handlar om. Zakat handlar om att ge någonting, det handlar om att ge pengar, det handlar om att ge av sig själv. Det här är oftast vad folk känner till om zakat. Det många glömmer bort däremot när det kommer till zakat, det är att zakat är en av de fem pelarna, det vet ni. Det är en av de största dyrkansmomenten vi har. Det är en jättestor handling. Att undvika att betala zakat och ge av sin zakat är av de större stora synderna. Allah beskriver synden och straffet för den som hoppar över och struntar eller generellt nonchalerar sin zakat med att brännas i helvetet på sidorna, på deras pannor, på deras ryggar. De kommer brännas från alla håll. På grund av det de har hållit borta. Så till och med säger vissa av korantolkarna att det de inte betalade zakat på, det kommer vara med dem i elden när de bränns. Och lite annat sånt. Det är en stor synd. Men det man måste tänka på också, som kan vara väldigt, väldigt viktigt som introduktion här, det är att zakat är inte välgörenhet som välgörenhet från personen själv. Det är en plikt. Det är en ekonomisk plikt. Det är en av pelarna i islam. Du får belöning för det, självklart. Men det är inte du som är snäll. Och det här... Mashallah, du är zakat, mashallah. Nej. Du måste ge. För den här delen, den delen är inte din. Du har inte rätt till den. Den måste iväg. Sadaqa, när du gör välgörenhet, då är du snäll. Du skickar swish, 500 kronor. Du är god nu. Du ger från dig själv. Okej? Okay? Det där är sadaqa. Det där är allmän välgörenhet. När det kommer till zakat och almosa, då är det en plikt med vissa villkor att ge av vissa delar av dina ägodelar som inte tillhör dig. Du har inte rätt till dem. Du måste ge bort dem. Varför den här biten kan vara viktig att komma ihåg, det är för att många tänker gärna och funderar gärna kring sin zakat som att det är någon typ av godhet. Det är absolut en av de stora goda handlingarna, och eftersom det är en av de fem pelarna så är det en stor handling. Alla handlingar inom pelarna är i sig själv av de största handlingarna islam har. Annars hade det inte varit en pelare. Kan ni de fem pelarna, islams fem pelare? Syskon, tumme upp ifall ni kan. Islam har fem pelare. Och bland dem är zakat. Förstår ni hur viktigt det är med zakat?
Al-Musa på svenska. Det betyder att, som Sheikh Imran nämnde, och det är därför han har med det i Imam Dahabi, har med den i Al-Kabair, om stora synder, att vägra betala zakat. Ja. Så det betyder att du gör ingen, du gör inte någon tjänst när du betalar zakat. Du är inte snäll mot någon. Du måste. Det underlättar ibland när folk tänker så här, okej, jag ska betala min zakat. Jag vill ge det till min faster någonstans, men hon bor inte här. Kan jag vänta? Många frågor dyker upp för att man vill liksom forma sin zakat efter sina önskemål. Vem man vill ge dem specifikt, när man ska ge dem specifikt. Som att man försöker göra en god handling i form av välgörenhet. Det är inte riktigt så när det kommer till zakat, utan zakat i sig själv är en plikt att ge ut och ge av sina ägodelar. Eftersom det inte är tillhörande dig, det tillhör dem som man ger ut den till. Så det är en plikt. Du måste. Det är inte välgörenhet. Men det är absolut en av de stora handlingarna. Och bland de sakerna som om vi tittar och analyserar verserna i surat Tauba som handlar om zakat, så finner vi att Allah ta'ala har nämnt zakat i kontext till skillnaden mellan hycklarna och de troende. Allah. För att det är svårt för en hycklare att ge bort saker den äger. Det är jättesvårt. Han tror så, inte in i sin liv på nästa liv och belöning, och han tror inte på pelarna. Han ska inte börja ge bort grejer. Att be, det är lätt. Det är så här, du ska göra lite så, du ska stå. Det är en lättare grej. Att börja förlora, gå minus i saker, det är svårt. Och därför när Allah subhanahu wa ta'ala beskrivit de troende, så yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alltid finns det med en del av att ge från det man äger. För att det är ett tecken och ett bevis på att du är troende, på din iman, och att du inte är hycklare. Och därför är zakat någonting som är väldigt stort och viktigt i islam. Samtidigt som det är kanske den pelaren som gynnar samhället mest. Och poängen med zakat är att gynna samhället och folk som är i behov. Och i sig, om vi går in på ekonomi, och där har jag i min kurs om islamisk ekonomi på hemsidan inosthalal.se, där jag börjar med att diskutera kring islamisk ekonomi. Att poängen med islamisk ekonomi är att ekonomin ska cirkulera mellan folk. Alla ska få chans att få den. Alla ska få ta del av den. Alla ska ha sin möjlighet till den. Det ska inte samlas en enorm förmögenhet hos ett par stycken som bara cirkulerar mellan varandra, utan det måste gå runt. Det är vad kan man säga, filosofin av ekonomi i islam. Och zakat är en av de anledningarna som gör att det blir så här. Det går runt i folk. Folk får pengar. Folk får tillgångar. Folk får möjligheter. Så det är någonting som gör att zakat är väldigt, väldigt viktigt. Nu har vi tagit upp, jag valde zakat-ämnet här. Först och främst som relation till förra ämnet vi pratade om förra veckan, eller förra gången, när vi hade om investeringar och så. Och nu när Ramadan närmar sig, så på något sätt så har många placerat sina zakat-tider i Ramadan. Oftast för att faktiskt kanske minnas dagen, minnas datumet och så vidare. Så har man ofta så här, i Ramadan ger jag min zakat, 15 Ramadan, första Ramadan och så vidare. Det kommer snart, och i Ramadan ökar zakatfrågorna med 100%. Så det kan vara bra att ha diskuterat lite där innan. En fråga, Sheikh Imran, innan. Älskade bröder och systrar som är inne i liven, det är inte frågestund. Lyssna istället på liven, för att det kan vara så att Sheikh Imran svarar på det som ni hela tiden ställer här. Och ännu värre, det är folk som faktiskt svarar på folks frågor. Gör inte det. Älskade syskon, första punkten här, det är lite kortfattat om zakat. Hängde ni med? Hängde alla med? En tumme upp ifall ni hängde med där med zakat och att det är pelar och någonting som man ska ge, och det är inte en vanlig välgörenhet, och du har inte ens rätt till de här pengarna, de ska ges bort. Och att det är en stor synd att inte ge det, och det ska gynna samhället och gynna de fattiga och så vidare. Älskade bröder och systrar, jag säger igen, det är inte frågestund. Vänta till slutet av liven, inshallah. Jag kommer även säga vart man kan få tag i zakatboken och ett annat zakatavsnitt och så vidare, inshallah.
Låt oss bara säga att folk hängt med den första. Okej. Okay. Är du klar med den första punkten? Ja. Mashallah, tabarakallah. Det är, vad är zakat för något? Okej. Okay. Hur betalas zakat? För du sa ju ramadan och de flesta har faktiskt förknippat zakat med ramadan. Och att man ska... att man ska betala den under ramadan. Faktiskt, det är sant att många gör så och har gjort så. Och jag vet inte riktigt varför egentligen. Jag kan förstå att det är lätt att faktiskt kanske komma ihåg ramadan. För att vi inte kommer ihåg andra månader så mycket och inte är bekanta med den islamiska kalendern, kanske. Men om vi tittar på zakats villkor egentligen, om det nu är så att en person alltid brukar ge sin zakat i ramadan, då gå på det. Fortsätt det datumet du är på och har valt. Men rent zakatmässigt så är det efter att man har nått gränsen för zakat, vilket vi kommer prata om, och det har gått ett helt år och du har innehaft det här, den här gränsen, det är då man betalar zakat. Så att den här gränsen... Den här biten jättetydligt. För jag vet att folk, om inte de ser, om man inte ser det på papper eller ser det framför sig, det kan vara svårt att förstå. 100%. Zakat har egentligen två villkor. Det är två saker som krävs för zakat. Två villkor. Det första är att man är muslim. Och det andra, att det man har som ska betalas zakat på, att det har nått upp till mängden som krävs zakat och att det har gått ett år på den mängden. Okej, okay. Så det ska vara en viss... Det är inte alla som ska betala zakat, utan du måste ha en viss mängd av det man ska betala zakat på, oavsett om det är pengar eller någonting annat. Det måste uppnå en viss mängd, och den här mängden måste du ha haft i ett år. Precis. Och då kommer vi till detaljen att det här året som krävs, det krävs ett år, och det är månår vi pratar om. Alltså det är inte solåret, det är månåret, det är liksom egentligen ett helt år minus 11 dagar. Islamiska kalendern. Ett år enligt den islamiska kalendern, och den är 11 dagar kortare, så man måste backa varje år lite grann. Om man ska räkna det på vanlig kalender. Men försök hålla sig till den islamiska kalendern och hålla det simpelt för sig. Men... varför det blir lite problematiskt egentligen då med att peka ut ramadan som sin dag, eller så här, femte ramadan ska ge zakat varje år, det är för att från och med att du når gränsen för zakat, från och med att man når gränsen för att man har så mycket, att man nu ska börja räkna ett år, den där mängden kan du komma upp i nästan kanske någon annan gång, när som helst. Det är inte i ramadan du kanske når upp till den mängden. Du kanske i ditt liv inte har den mängden av innehav. Och sen i så här 2 månader efter ramadan, då når du den mängden. Nu ska du börja räkna ett år fram. Det blir ju inte ramadan nu, det blir ju 2 månader fram. Efter ramadan. Sen efter 6 månader under det här året, du köper någonting eller du gör någonting. Så du går under den här gränsen nu. Nu har du inte gränsen längre. Vi kommer prata om det lite mer detaljerat. Jag vill bara att ni ska få ett omfång av innebörden av gräns. Att om du går under den här gränsen, oavsett om du köper en båt eller om du köper en bil eller vad du än gör, nu bryts året, nu räknas inte året längre. Nu är du fri. Så nu slutar vi räkna. Kolla, vi gör det. Jag är nästan säker att många inte kommer... Om inte man har läst om zakat innan, på riktigt, jag tror att en del kommer inte hänga med. Okej. Okay. Låt oss ta... Vi börjar från början. Vilka saker betalar man zakat på? Vi börjar där. Eller? Ska vi ta vad man betalar zakat på? Ja, det är simplast så. Okej. Okay. Det man betalar zakat på, alltså det man har som räknas som någonting man betalar zakat på, är i grund och botten guld, silver, pengar och handelsvaror. Det är de fyra. Och boskap och det här, eller man tar då... Boskap är en annan kategori, man blandar inte ihop dem och vi har inte boskap idag.
Och åkersmarker och vet du, växtlighet är ett annat kapitel, och man blandar inte ihop dem, och det har vi inte idag. Om någon verkligen sår över per år 600 kilo av russin eller dadlar, då kan vi prata om den delen. Om någon har 40 får, då kan vi prata om den delen. Men vi har inte det. Så vi är oftast begränsade till de här fyra sakerna. Till guld, silver, pengar och handelsvaror. Handelsvaror, kanske då att så här, du säljer oljor eller du säljer flaskor och du har hemma fullt. Sådär, handelsvaror eller det som kallas för lager. Det är de fyra sakerna som i grund och botten det här handlar om. Okej. Okay. Vilka fyra syskon? Är ni med? Älskade syskon, respektera liven, snälla. Det står där, ämne zaka, ej frågestund. Vilka fyra? Och folk behöver bara tummen upp istället. Inshallah, de förstod då att det är de fyra. Guld, silver, cash, handelsvaror. Tamam. Hur ska jag nu räkna ut att det har gått ett år? Hur mycket ska jag ha haft? Det här kommer folk fråga och undra nu. Nu, guld, silver, pengar, handelsvaror. Vi har de här fyra kategorierna. Av dessa fyra kategorier, oavsett om det är någon av dem. Någon av dem. Eller om det är alla fyra tillsammans. 1, 2, 3, 4, plus, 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 plus. Når du till nivån av nisab, alltså gränsen när zakat blir obligatoriskt på något sätt, oavsett om det är via en av dem individuellt eller om det är tillsammans ihoptryckt alla fyra, når du gränsen så börjar ditt år att ticka. Från och med nu, bam, okej, nu fick jag min lön, ojsan, nu har jag nått gränsen, oavsett om det är tillsammans med allting eller om det är enskilt eller vad som helst, nu börjar mitt år ticka, nu ett år fram ska jag kolla. Toppen. Vad är gränsen? Det är där folk kommer fråga nu. För folk kommer vilja veta, vad är gränsen för att jag ens ska börja ticka, för att mitt år ska börja ticka? Yes. Gränsen är 595 gram silver. 595 gram silver. 5 gram silver. Så om jag, hur mycket blir det? Så om jag skulle ha cash, handelsvaror, guld, allting det där blir värdet av 595 gram silver. Hur mycket är det i pengar? Vi kollar direkt nu exakta priset. Vi kollar silver 764. Så 7,64 gånger 595. Det är 4545 kronor nu. Så 4500 kronor är gränsen. Och är det inte förut jag lärde mig att det var guld man körde på? Men det är ikhtilaf, vill du ta den diskussionen? Nej, det är redan, vi är redan, folk har redan massa frågetecken. Vi behöver... Jag vet, men jag kan gå in på det. Det är ikhtilaf, att kanske någon har lärt sig något annat. Det finns ikhtilaf. Det finns olika åsikter. Det finns om, ska vi gå på guld eller ska vi gå på silver? Det är... Problemet är lite... då kommer jag komma in på ämnet. Nej. Men... Stanna här på silver. Då måste vi säga, profeten sallallahu alaihi wasallam nämnde två stycken mått för oss. 85 gram guld och 595 gram silver. En sekund, Imran. Jag vill bara säga en grej. Albani som kommer in här och skriver att vi ska tänka på våra syskon istället för det här och ta föreläsningarna sen. Vad som råd till dig, jag vet inte om du var med i början. Det du gör nu också är fel. Det du gör nu är fel. Att komma in mitt i liven och säga tänk på era bröder och så vidare. Vi har tänkt på våra bröder. Vi pratade om dem i början. Jag lade upp det i min story innan den här liven. Och vi pratade om, gjorde du'a för dem i liven i början. Men vad kan vi göra mer? Vi måste fortsätta. Folk kan inte, vissa kanske inte ens gör en av de fem, en av islams fem pelare.
Det här är också ett problem, Imran. Vi måste ta någon dag när folk inte kan ha flera bollar i luften. När det är så här, ey bro, det har hänt någonting. Typ så här, strunt i allt du gör, strunt i allt du lär ut, strunt i allt. Fokusera bara på en grej. Nej, älskade syskon. Man måste kunna ha flera saker och fortsätta fram. Det är som att jag ska säga nu, ey Imran, de bränner Koranen. Jag pratar inte om zakat, strunt i det där. De bränner Koranen. Nej, syskon. Folk kan inte ens betala zakat. En av de största synder om du inte ens gör. Förstår ni, älskade syskon? Allting har sin tid och plats. Vi har pratat om det. Vi har pratat om vad som hände där. Lite kort. Vi har pratat om koranbränningar. Vi pratar i den här liven om zakat. Syskon måste lära sig den här grejen. Det är inte första gången jag ser det här felet från vissa syskon som vi har. Det har hänt någonting. Jag har pratat om det tidigare på dagen kanske. Sen jag har en live om typ domedagen. Och folk kommer in. Ej, prata om den där händelsen tidigare. Men vi har pratat om den redan. Hänger ni med, älskade syskon? Allting har tid och plats, inshallah. Hänger ni med? Förstår ni? Så, ni måste förstå de här grejerna. Det är inte så det funkar. Vi har gjort dua i början. Och alla vet om vad som händer. Vi har redan pratat om det. Det står överallt. Folk har lagt upp överallt. Hatta i svensk media man har skrivit om det. Förstår ni, älskade syskon? Vad vill ni att jag ska göra? Bara stänga av liven om zakat. Folk kan inte ens betala zakat. Islamspelare. Tredje pelaren är islam. Så älskade syskon, bli inte bland de människor som bara kan ha en sak i fokus. Vi har flera saker vi måste prata om och lära ut och ta och vad heter det, diskutera. Och man gör sitt bästa, älskade syskon. Lägg inte mer på en person vad han kan bära. Gör inte så. Ni förstör de människor som försöker sprida någonting positivt. Förstår ni? Älskade syskon. Alhamdulillah, det finns insamlingar. Det finns, vad heter det, välgörenhetsorganisationer som gör insamlingar till de här ärendena. Älskade syskon. Förstår ni? Det är jätteviktigt det här. Annars vi kommer inte komma någon vart som umma. Om vi fastnar, när det händer en grej, det är att vi bara fokus på det. Glöm allt annat. Jag vill lära ut bönen. Nej, glöm bönen. Glöm Ramadan. För att det här har hänt nu. Vad du glöm? Förstår ni, älskade syskon? Naam. Så det är bra att vissa, man måste lära ut de här grejerna också samtidigt. Det står där, ämne zakat är frågestund. Men jag vill ha kommentarsfältet öppet. Vet ni varför? För att jag vet att det är ganska svårt ämne. Och jag behöver lite checka och bolla med er hela tiden under tiden vi pratar. Och det blir jobbigt om jag hela tiden ska stänga av kommentaren. Typ såhär, kommentarer av, kommentarer av. Är ni med? Det blir jobbigt. Så istället jag har den på. Låt folk bete sig, inshallah. Och jag vet att det är lite jobbigt ämne. Jag ska vara ärlig med er. Det är lite krångligt. Det är inte jättelätt. Det är inte bara såhär, jag chillar, dricker Power King och du vet, sitter och lyssnar i bakgrunden. Nej, du måste vara med här. Du måste fatta vad vi pratar om. Det är zakat, det är wajib. Om du har den här summan. Förstår ni, älskade syskon? Därför är kommentarsfälten på. Jag behöver att ni är med. Att ni är med i liven. Alltså att ni lägger tummen upp när jag frågar om ni alla hänger med. Och så vidare. Och sen tar vi frågor i slutet, inshallah. Nu har vi slösat tid på de här grejerna. Jalla, fortsätt. Förlåt, Imran. Så... Ja, jag vill säga så här. Det finns ju... De som säger att man ska räkna på guld. Det finns de som säger att man ska räkna på silver. Generellt så säger jag att de stora institutionerna i vår tid. Azhar, Malaysia, Indonesien, Fatwa-rådet Saudiarabien, Darul Ulum i Indien. De här stora internationella institutionerna, islamiska. De är gemensamt som institutioner överens om att vi ska gå på silver. Att silver är billigt och undervärderat och lågt i pris idag ändrar inte fenomenet att profeten Ali Slat och Salam nämnde silver. Utan profeten Ali Slat och Salam kan i det sammanhanget då han nämnde silver, det kan ha varit ekvivalent lika med guldpriset på den tiden. I vår tid, speciellt silver, jag investerar ju i silver också, silverpriset är extremt manipulerat, extremt nedtryckt och extremt undervärderat. Så det blir rätt billigt. Men i historien har silver inte varit så billigt. Det har absolut inte varit så här billigt så som det är nu. Så visst, det kan se lite ut som gräns. Men det har en lång historia bakom sig. Profeten sallallahu alaihi wasallam nämnde silver som en av gränserna för zakat. Profeten sallallahu alaihi wasallam på sin tid, de använde mest av allt mellan varandra, alltid darahim.
Dinar var av guld, man hade inte mycket dinar. Tänk själv Musa, är det inte alltid dirham darahim du hör hela tiden i hadither? Dirham. Folk hade silver, folk köpte och sålde, men silver var the main product. Så, eller the main currency i alla fall. Så det silver som då de flesta institutioner i alla fall, internationella fatwa-råd har gått på grund av det, att det finns den här grunden av silveranvändningen, på grund av att det blir den säkra mellan de båda olika uträkningarna, att vi på grund av att det är lägre och billigare, vi får fler att betala zakat, alhamdulillah, det ökar zakat cirkulationen, det är inga problem. Så alhamdulillah. Så vi går i enlighet med dessa institutioners gemensamma ställningstagande, internationella fatwa-råd och så vidare, de går på silver. De vill att vi ska gå på silver, de anser att det är silver vi ska gå på. 595 gram. 595 gram silver är det som är gränsen för när året börjar ticka igång. Så du nämnde hur mycket det var nu i kronor. Hur mycket? Det är 4500 nu. 4500 kronor. Så vi ska göra det väldigt enkelt. Så nu, en person här inne, folk här, syskon, det är inte frågestund. Jag har till och med skrivit där, ej frågestund. Det står lite felstavat, men man fattar vad jag vill säga. Kolla syskon. Så nu, Sheikh Imran, om någon här inne har över 4500 i kronor, eller i handelsvaror som är värt det, eller i guld eller silver som är mer eller där. Eller tillsammans. Att allting tillsammans. Inshallah, folk har allt det där tillsammans. Jag tror att folk har över 4500 kronor, om jag ska vara ärlig. Men nu vi tar och gör ett exempel. Vad är det för datum idag? Det är sjätte. Måndag den sjätte. Om jag idag har 10 000 kronor. Mm. Det är ju över gränsen. Börjar det ticka från och med idag? Yes. Nu har du nått gränsen. Bra. Nu börjar jag ticka. Okej. Vi leker nu att jag har över 10 000. Jag går aldrig under 10 000 nu. Tills 6 februari 2024. Jag har aldrig gått under min gräns. 4500. Vi kör 4500. Det är gränsen. Jag har aldrig gått under den. Jag är alltid över. Hur mycket jag än spenderar och får in och spenderar. Jag har aldrig haft mindre än 4500 kronor. Korrekt. Okej. Tills 6 februari 2024. 2024, 6 februari, jag måste betala zakat. Precis. Då betalar du zakat på alla dessa saker du har. Hur mycket du har då av guld, silver, cash och handelsvaror, om du har handelsvaror hemma som du säljer. Alla de här tillsammans ska du betala zakat på, oavsett hur mycket det blir. Men hur räknar jag ut? Ska jag räkna värdet av handelsvaror? Hur gör jag då? Men jag vill bara, innan vi går dit, jag vill bara, bröder och systrar, hänger ni med här? Förstod ni det här med att räkna ut ett år? Om jag har 4500 kronor idag och lite mer fram till nästa år, 6 februari, då måste jag betala zakat. Men skulle det vara så att om 8 månader, ma'alish, jag blev pank, alltså pank, 4500, de försvann, alla mina pengar, jag har en krona på kontot. Då den 6 februari, jag har en fråga till er, så här gör vi. Jag har en fråga till dem, är det okej, Sheikh Imran? Ja, kör. Jag vill se att folk hänger med. Älskade bröder och systrar. Nu, vi säger att jag har 4500 kronor, jag har det på kontot. Jag har 5000 till och med, mer. Tills den 1 januari nästa år. Sen spenderar jag alla mina pengar, fick en faktura, en räkning. Alla pengar är borta. Och jag har bara 400 kronor kvar. Den 6 februari, lyssna, häng med här. Den 6 februari nästa år, alltså 2024, så har jag ändå fått min lön, 25. Den 25 januari fick jag lön. Den 6 februari måste jag betala zakat. Inga frågor, älskade syskon, det är inte frågestund. Snälla syskon, jag har till och med skrivit det, ej frågestund. Älskade syskon, snälla, inte, no, nemos, la ilallah. En av de största grejerna att lära ut som har varit svårast är det här med att inte frågestund. Det är den svåraste att lära ut.
Jag vet inte riktigt varifrån det kommer, Mosa. Folk bara hoppar in, så han slänger rakt jag, ut jag, en jag vet fåglar inte. rakt Walla, i jag vet ansiktet. inte. Ja, jag vet inte. Jag vet själv inte. Jag måste göra en undersökning. Varför man känner så. Tamam. Okej, ni säger nej. Alla ni som sa nej, ni har rätt. Men varför är det nej? Varför ska jag inte betala? Jag har ju 25 likes. Jag fick min lön nyss. Kreshnik, mashallah. Han säger nej, du har inte sparat ett år då. Nej, för att man har räkning och räntor att betala. Nej, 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 det är inte därför. Sen det där med att betala räntor är knas. Bror, om det finns ränta, kolla att du inte behöver, att du inte har sånt. Jag vill lägga till en liten detalj här bara under tiden som svaren kommer. Och det är att vår broder sa sparat, okej? Okay? Och jag förstår ju vad han menar. Men det här ordet spara har faktiskt skapat mycket problem för folk när det kommer till zakat. Det är att de har en uppfattning av att zakaten och den här gränsen, det handlar om mina pengar jag sparar någonstans. Nej, nej. Det handlar om varenda krona du har, varenda guld, silver om du nu har det. Det som du äger. Det som du äger, oavsett om det är på ett konto där borta, ett konto i Australien, här i fickan 20 spänn, här borta 500 in i boken, 2000 på kontot. Allting som är i din ägo, det räknas ihop och det blir ditt. Det har inte med så sparandet att göra, det har med ditt ägande att göra. Så har man över gränsen i din ägo, oavsett om hälften är på ett annat, i ett annat land och hälften är här och en krona i fickan, fortfarande så är det ditt ägande av gränsen som är gränsen. Inte att du sparar dem och avser nu, jag ska spara dem här. Det är inte poängen. Poängen är ägandet och ägandet är över den här gränsen. Men det blir ju ett sparande om du inte använder det, men det har ingenting med spara att göra. Sheikhna. Jag lovar, jag ser att många har missförstått till och med det här. Har du ingen tavla där? Och penna, tavla, det skulle vara fett bra att bara visa. Alltså. Jag har en tavla med mina pennor är sluten, tyvärr. Så det går inte, man ser inget. Alltid någonting. De flesta hade förstått att du har ju förlorat. Året har ju, innan året har gått så har du spenderat så att dina cash och dina ägodelar och allting är under 4500 kronor. Okej. Okay. Men nu, vi leker nu, jag har haft över nisab som är 4500 kronor. Och det har gått ett år. Hur räknar jag ut allting nu? På handelsvaror, på guldet jag har silver hemma. Mashallah, khamsat inne. Wallahi, wallahi. Mashallah, tabarakallah. Vad? Jag tänkte säga, den som är större live, ni får ha med honom att göra, inte mig. Riktigt broder, wallahi. Må Allah belöna dig för den här grejen du gjorde med koranbränningen. Att du... Allah, mashallah. Wallahi, må Allah belöna dig. Jättefint. Så, vad man gör då, när det har gått ett år och du har hållit gränsen i ett år, då räknar du nu när det har gått ett år, det har blivit den här 6 februari igen, okej? Okay? Nu räknar du ihop allting och vad det är värt. Dina pengar, det är ju pengar. Hur mycket guld du har. Och nu när vi säger guld, vi menar inte smycken som du använder och vill använda, som du har på dig och sånt. Inte smycken som används. Jag pratar om guld som du har för att spara, för att tjäna, för att sälja. Guldtackor, guldmynt, sådär guld. Folk har ibland guld för att spara och investera. Det kan också vara smycken. Då har man dem för att man vill tjäna på dem i framtiden. När det går upp, jag ska sälja. Jag ska ha det här för min framtid. Jag säkrar mitt liv. Då spelar det ingen roll om det är smycken. Det är fortfarande investeringsguld. Men säg att det är din ring och sådär, din armring, ditt halsband du har på fester. Så det är det syftet. Du vill smycka dig, du vill se bra ut som kvinna exempelvis. Du har på dig de här grejerna. De här smyckena ingår inte i guld och silver här jag pratar om. Okay. Det här ingår inte här. Men om någon samlar på sig massa silversmycken och guldsmycken för att ha smycken. Men samtidigt tänka, det kommer bli mycket värt i framtiden. Sen jag kommer kunna tjäna på dem. Det är min säkerhet om någonting händer. Nu är det investering igen. Det är iddichar. Nu försöker du samla dem. Du försöker inte klä dig. Du klä dig som bonus. Men du vill spara pengar. Då går det tillbaka igen. Då går avsikten tillbaka. Nej, nu är det zakat på dem här. Men låt oss säga att du har ett halsband, 2-5 ringar. Som du bara, du vet, du vill inte tjäna på dem. Du vill bara ha på dig dem och ha på gå på fest. De här räknas inte. Räkna bort det. När jag säger guld och silver, det här räknas inte. I alla fall. Nu, det har gått ett år, 6 februari är här. Du har pengar.
Guld, hur mycket är det värt idag? Du har 15 gram. Du kollar, okej, hur mycket är 15 gram värt? Ah, så mycket. Du har silver. Du säger, ah, okej, det är värt så här mycket. Ah, skriv ner det. Och om du har marknadsvaror, alltså om du har lager på någonting, säg att du har så här rispåsar, eller låt oss säga att du har chips hemma som du säljer. Då kollar du, okej, på marknaden, vad är de värda? Vad säljs de för? Är det bara handelsvaror man säljer? Yani om jag äger en butik? Ja, alltså du måste inte äga en butik, men det är lagervaror som du har för försäljning, ja. Ja, alltså jag säljer hemifrån. Ingen, jag vill inte säga att folk säljer hemifrån, men låt oss säga att han säljer hemifrån eller butik. Han har handelsvaror. Det kallas på svenska för lager. Han har lager. Okay. Ja, det kan vara böcker, det kan vara vad du vill, men det är lager. Så han ska kolla, han ska räkna ut, han eller hon ska räkna ut summa, vad allt det där är värt. Exakt. Och vi säger att det är värt 100 000 för att göra enkelt. Allt han har, guldet, silver, cashen, allt. Vad man gör nu, simpel. Delat på 40. Simpelt. 2,5%. 2,5% är en 40-del. Du tar värdet av allting, delat på 40 och du får summan. Det är 2,5%. 2,5%. Har alla hängt med det här eller? Alltså, jag lovar att det blev lite krångligt när man inte har en tavla och vi kan visa. 2,5%. 100 000 delat på 40. Det är 2500 kronor, eller? 2,5% av 100 000. Det här var en sak som vi lärde oss i skolan. Är det bara 2500 kronor? Ja, på 100 000 är 2,5. Så ja. Folk kan inte betala zakat. Han säger, bror, jag vet inte. Så du vet zakat, jag... Vänta. Ärligt, älskade bröder och systrar, har alla hängt med? Vi kommer svara snart på frågor. Snart, alldeles strax. Har alla hängt med den här grejen? Säg en gång till hur man ska räkna ut. Du sa någonting om 40, vad sa du? Delat, alltså summan du får ihop. Du vet, du räknar ihop pengarna, guldet. Du räknar ihop allting du har av det här. Som vi har räknat upp, de här fyra. Och du delar värdet av det på 40. Nu får du fram summan, hur mycket du ska betala i zakat. Okej, mashallah. Delar värdet på 40. Om alla hängt med här. Kolla Imran, har du sett? Det är bra frågor där inne nu. Det finns en, han hade hus. Aha. Det finns ganska viktiga frågor. Vad ska vi göra med dem? Vi måste ta dem. Vi får ta en egen live kanske. De här djupare frågorna. Det finns för aktier. Det finns för aktier man avser med vinning. Generellt vill jag säga att lagervaror och guld och silver, när vi räknar upp de kategorierna. Aktier som du köper och säljer för att tjäna på dem. Du köper dem, sen du säljer dem. De räknas också med i lagervaror. Du har dem för att sälja dem. Och krypto, bitcoin, ethereum, de här som folk har idag. Det går in i cash. Så du måste räkna med det. Har du aktier du ska sälja och tjäna på, då ska du räkna med det också. Har du krypto som du ska tjäna på, det värdet, du måste räkna med det också. Du måste räkna upp allt det här. Pengar, då pratar vi om krypto också. Guld, silver, det är guld och silver. Och handelsvaror, och då pratar man om aktier också. Speciellt om avsikten är att tjäna på dem och det inte är liksom aktier för avkast. Det är en lite annan diskussion om när man äger en del av ett företag på att få avkast årligen. Nu vi pratar bara om aktier som man säljer och tjänar på. Allt det här ingår. Du ska räkna upp alltihop nu när ett år har gått och dela värdet på 40. Nu får du zakaten. Faktiskt, Mose, jag ska säga så här. En av de 8 man kan ge zakat, de som man kan betala zakat till. Vänta, Sheikh Imran. Folk ställer sjukt viktiga frågor. Jätteviktiga frågor. Folk har lån, folk har skuld, folk har betalat, skattepengar. Alltså det är fett bra grejer. 100%, men vi är på grunden. Vi är på 4, delat 40. Jag vet, men vänta. Hur mycket tid har du? Ja, 20 minuter kanske. Okej, okay. Lyssna syskon. Om vi sköter oss. låt Sheikh Imran gå igenom vem man betalar zakat till. Sen vi försöker svara på frågorna. Det jag ville säga först var att bland de 8 som nämns som man betalar zakat till. Som Allah har gett, radat upp och listat 8, upp. 8 kategorier. Ge zakat till.
En av dem är den som statligt räknar ut zakat åt dig. Det är så svårt att du får till och med ge din zakat till han som räknar ut den och har hand om det här. Varsågod. Ja, det är jobbigt. Arbete i sig. Det är arbetet. Tänk dig, man ska räkna hans kossor, man ska räkna hans kamel och sen man ska gå och väga hans vete. Det är mycket grejer. Det är inte så lätt. Det värsta jobbet, ja, det är inte så lätt. Vi försöker få det. Det är Mosa Mashallah, försöker få det att bli simpelt, men det är inte så simpelt. Men det är inte så jättesvårt heller. Vi har räknat upp 4 kategorier. Vi har pratat om ett år. Vi har pratat om en gräns. Delat på 40. De man betalar zakat till. Är det där vi skulle ta? Ja, ta dem i så enkelt bara 8 styck så att folk kommer ihåg. Jag känner att jag inte tar alla. För alla är inte alltid relevanta för oss. Det blir kanske att gå in på massa onödiga kategorier vi inte ens känner till. Jag ska ta de vanligaste som oftast blir det vanligaste i vårt fall. Det första är al-fuqara. Alltså de som är utfattiga. Han har ingenting. Han lever på gatan egentligen. Han är helt slut. Han har ingenting. De kan man ge zakat. Alltså måste han vara sådär fattig att han inte ens har ett hem att bo i? Det här är första kategorin. Ja, då är han där. Okej. Okay. Då äger han ingenting. Han är game over. Fakir. Khalas. Hayat och han är ute på gatan. Ja. Han kanske bor under en plåt eller någonting. Men han har ingenting. Han har ingenting av det vanliga livet. Okay. Det andra är al-masakin. Al-masakin är de som, de har ett liv, de har en hus och så, livet finns, men deras cirkulation fungerar, de har för lite för att klara av vardagen. De klarar inte av att fixa mat för dagen. De klarar inte av... som vi säger i Egypten, ala bab Allah, yani nöd och näppe varje månad. Och hela tiden, han måste, yani, precis, han klarar inte. Typ, han klarar inte. Han kan inte gå till tandläkaren om han får hål, yani, han har inte råd. Precis, han har inte. Han kan inte klara hyran, han kan inte klara maten. De måste sitta hemma och hoppa över måltider vissa dagar. Han har ett liv, men han har det jättedåligt. Okej. Okay. De här hamnar under masakin. Nästa kategori som jag tar med, det är de som har skulder. Skulder. Ja. De som behöver betala av en skuld men inte kan. Även om det är CSN-skuld? Även om det är en skuld, sen är det en annan diskussion om det är så att säga ränta på den och om man ska hjälpa till med att betala räntan och så vidare. Men skulder som inte går att betala, som personen inte klarar av att betala, går att ge zakat till. Med kravet att den här personen inte ska äga något utanför standard som kan betala lånet. Säg till exempel en person. Han har lån, 100 000. Sen han äger 3 bilar. Ja, han kan sälja en bil och betala av lånet. En bil, det är min al-hawa'ij. En vanlig standard klarar av livet idag, en bil. De här 2 bilarna du har extra utöver, det är azaid, det är utanför standard. Jag kan inte ge dig zakat för att betala lånet, för du kan sälja de här 2 och betala lånet. De ingår inte i ditt standardliv. Så det där får inte vara med. Men om det inte är så, vilket det ofta inte är, och personen inte kan betala av sin skuld. Och många tänker så här, jo men han jobbar varje månad, så han lägger ihop varje månad. Det angår inte oss. Hur mycket han ska lägga undan varje månad för att betala skulden. Han kan inte betala skulden nu, eller han kan inte ta fram pengarna och ge honom. Då får man ge zakat till honom. Då får man ge zakat, men han får inte använda zakaten själv. Det måste gå till den som han har lånat på. Ja, det måste gå till skulden. Det måste gå till skulden. Ja. Nästa kategori bland de kategorierna jag tar upp, det är de som är för Allahs skull, fi sabilillah. Och här hamnar en del enligt Imam Ahmed och Hanabila i alla fall, så ingår här att kunna ge sin zakat till någon så att den kan göra hajj. Också en som sprider Allahs religion och gör da'wah och ja, lär ut islam och så, som på grund av den här zakaten kan ersätta det
ersätta arbete med det och istället kanske fortsätta med att göra da'wah. Så en sådan person går också enligt vissa att ge zakat eller gå in i fisabilillah. Det är de egentligen kategorierna som jag vill ta med. Den helt utfattige, den mitt emellan som har det svårt, den som har skuld och för Allahs sak, den som är ute för Allahs skull. Och då nämnde vi hajj som ett exempel och vi nämnde göra da'wah som ett exempel. De kan man ge zakat till. Sen finns det lite andra kategorier också, men de är inte så vanliga omkring oss. De har inte vi så mycket med att göra. Så jag hoppar över dem. Okej. Hängde alla med eller? Även kan lägga till att när vi pratar om en person som har det svårt och inte klarar av, där räknar också ulama med en person som behöver en medicin. Eller som behöver hjälp. Alltså han behöver gå till läkare och han har inte råd. Han måste göra ett ingrepp. Han har inte råd. Att hjälpa den personen med sitt ingrepp eller med sin medicin, för att det här är en del av hans hälsa som han är i faran i annars, går också att ge zakat till. Okej. Vissa, jag tror att många inte mer, kanske vissa vill ha upprepning av de här kategorierna. Så jag tänker så här, Sheikh Imran, att alla ni som ser tummen upp och vi har hängt med, ni får återberätta kategorierna. Wallahi syskon, jag lovar er också, jag försöker att vi ska få den här liven att vara sjukt lätt. Just zakat, för jag vet att zakat, det är inget lätt ämne. Mashallah, Esbid Mohammed, min chef Mohammed, min, jag vet inte ens vad jag ska säga. En av mina bästa chefer Mohammed inne, fattiga, existensminimum, en person som behöver medicinvård, skulder och de får Allahs skull. Exakt så där, helt korrekt. Al-fukhara wal-masakin, korrekt. Vi kommer alldeles strax öppna för frågestund, alldeles strax. Alldeles strax. Jag kommer spara den, inshallah. Det finns två typer av personer man inte får ge zakat till. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han sa alla hadda, de har inte en del i zakat. Okay. Det är den rike och den som är helt kapabel till att jobba och klara sig. Al-qawi. De här två får man inte ge zakat till. Då är frågan, får man ge sadaqa? Får man ge sadaqa? För jag ger 10 000 kronor till en jätterik man. Sadaqa, inte zakat. Vi är välgörenhet bara. För jag ger här 10 000 till han. Fast han är värd. Ja, du får. Många har uppfattning att det inte går. Det går. Du får ge sadaqa till vem du vill. Men zakat kan bara ges till de här kategorierna. Och då utesluts direkt den rike och den som är kapabel till att jobba och klara sig. Egentligen. Strax kör vi frågestund och det är många bra frågor. Alltså, bara för att jag har sagt inte frågestund, det betyder inte att de inte är bra. Det är jättebra frågor. Det här är inte alla kategorier. Han har nämnt, Sheikhen nämnde bara några av dem. Korrekt. Det finns ju fler, men som jag sa, vi har inte så mycket med dem att göra. Okej. Okej. Jag har två frågor till er. Innan, är du klar, Sheikh Imran? Ja. Innan ni frågar massa frågor. Jag har två frågor till er alla där inne. Jag har två frågor. Till alla älskade syskon i liven. Må Allah bevara er alla. Bevara oss alla. Förlåt oss våra synder. Amin. Jag har två frågor. Här kommer de. Vänta, okej? Okay? Jag har två frågor. Känner ni till, eller nej, min fråga är så här. Har ni läst zakatboken som finns på islam.nu? Det här är islam.nu, Sveriges största hemsida om islam på svenska. Må Allah belöna dem, alla som hjälper till med den sidan. Alla mina älskade bröder och systrar. Här finns det olika böcker, böneboken, islam och imamboken. Här är zakatboken. Kanske ni inte ens kände till att den fanns där om jag ska vara ärlig. Men nu vet ni, här finns en zakatbok. Och jag kommer lägga den i story, inshallah. Zakat. Om man klickar på den här så kan man läsa den. Den är 21 sidor. Det står till och med här ungefär längd du tar på att läsa den. 29 minuter. Det beror på, alla läser lite olika. Okej, så där ser ni att det är många som inte visste att den fanns. Nu vet att den finns här och vi kommer inshallah göra en insamling till den.
att trycka den innan Ramadan, inshallah. Den behöver tryckas och delas ut också. Men nu finns den gratis här som PDF. Det är min första fråga. Vissa hade läst den, vissa kände att den fanns och vissa har inte ens hört om den. Det är min andra frågan, älskade bröder och systrar, må Allah bevara er alla, Allah med mig. Andra frågan är den här. Islampodden, zakat. Känner ni till att Islampodden har ett avsnitt, avsnitt nummer 17, som heter välgörenhet, hur betalar man zakat och vad är sadaka? Den är 1,5 timme lång. Känner ni till den? Tumme upp ifall ni känner till den. Så nu vet ni två saker. Att det finns en zakatbok på svenska. På islam.nu. Och nu vet ni att det finns ett avsnitt på islampodden. Om zakat. Jag funderar på att göra en ny grej i mina stories, Sheikh Imran. Att börja lägga en dag, som idag, jag la fett med grym under ögat. Förstår du? Så att folk kan gå och lyssna video, text och avsnitt och allt. En dag om drömmar, en dag om så att folk ser att vi har spelat in om allt möjligt. För att underlätta. Så det finns där catbook, den här liven nu som jag kommer spara på Inni Ta'ala. Och sen där avsnittet. Sen finns ju självklart om zakat. Det finns redan på islam.nu gamla lektioner. Tror Sheikh Abdullah Swedi, Sheikh Abdul Wadud. De har redan gått igenom de här grejerna. Men där finns det avsnitt 17, islampodden. Tayyip. Jag tänker, ska vi ta frågestund? 10 minuter bara, innan du måste stänga av. Yes. Tayyip. Har det varit okej, syskon-liven? Tumme upp. Och det fanns följare som inte ens visste att islampodden existerade. Habib, mina älskade bröder och systrar, hur? Det betyder att ni läser inte på min hem. Det står ju här, jag driver islampodden. Här står det. Ni läser ju inte ens. Där. Driver islampodden, älskade syskon. Ännu värre, ni som visste att det fanns inte ens hade lyssnat på den. Snälla syskon. Wallah, utan att skämta. Lyssna på islampodden, det finns mycket viktiga avsnitt där. Wallahi. Mycket viktiga. Speciellt den om Koranen. Barakallahu fikum. Taib. Det är frågestund nu om zakat. Om zakat. Ingenting annat så länge just nu. Vilken organisation kan man vända sig till för att betala sin zakat? Ja. Vi har ju närmast till hands en hjälpande hand som dyker upp med olika reklamer som går att skicka till. Det går att skicka zakat till dem vad jag vet. Men även andra islamiska organisationer som tar zakat, det går att ge zakat till dem också. Det viktigaste är att zakat kommer ut och ges till rätt person så att det inte försenas. Men jag tror att en hjälpande hand tar det där. Kolla en hjälpande hand. Jag följer en hjälpande hand-kontot. Kolla även, ni vet när vi brukar bygga brunnar. Jag bygger ju via de här. Frid för föräldralösa. Alltså, fast det är utan ö. Frid for föräldralösa. Alltså, losa. Det låter jättefult. Frid för föräldralösa. Det här kontot. De har även insamling nu till Syrien och Turkiet. För alla som undrar vart kan man ge det. Och de här, det är de jag har samarbetat med dem många gånger genom att bygga brunnar och annat. De här borde ta zakat. Ni kan skriva till dem i WhatsApp. Vad heter det här? I Instagram. Så ser deras logga ut. Frid för föräldralösa. Och där kan ni även se, de gör just nu en insamling också. Tayyip. Det är mycket grejer här. En sekund. Oj. Vet du, jag tror att det hade behövts en hel live bara frågestund om zakat. Vänta. Om man får arv. Arv. Om jag skulle få arv från mina, alltså någon får från sina föräldrar. Räknas de in i mina ägodelar och mina cash och allt? Absolut, absolut.
då du får arv och du har fått din andel av arvet, så räknas det som dina ägodelar. Men då, och då är det de här fyra av kategorierna som vi har pratat om som då räknas. Men allting som du får till dig på olika sätt, oavsett om det är via arv eller om det är via lön eller någonting annat, så räknas det med i din kvot av zakat när du ska betala den. Så ja, det finns en fördjupande detaljer om arv just. Men jag tänker man kan ta det på en annan live, för det är ganska krångliga grejer. Men generellt, du får ett arv. Du får en del av ett arv. Det kommer in på ditt konto. Ja, nu ska det räknas med i din zakat, absolut. För att förtydliga, när jag pratade om 6 februari 2024 och hela den här grejen, det var bara för att underlätta för folks hjärnor. Men det är islamiska kalendern, så det skulle vara ungefär den 26. Men det, mitt mål var bara att se om ni förstod hela den här taktiken med hur, eller hela systemet med hur man betalar. Att om en månad, låt oss säga att om en månad ska du betala zakat. Och under den här månaden, du har slösat alla dina pengar. Och sen exakt dagen innan du skulle betala zakat, du får en mille. Ska du betala zakat? Nej. Du måste börja räkna om igen. Det var det som var min poäng. Det var en fråga, ska kvinnor betala zakat? Jag vet inte om du frågar om zakat som vi går igenom nu, eller om du frågar om zakat till fitr. Det är en annan diskussion. Men den här zakaten som är på sina pengar och ägodelar av de här fyra typerna vi har nämnt, alla muslimer ska betala den. Till och med om ett barn har det på sitt konto som något arv när hans föräldrar dog och han är liten minderårig. De där ska också betala zakat på. Det är pengar som når gränsen, som går ett år på och som måste delas ut. Det är alltid så, oavsett om man är man eller kvinna. Alla ska betala zakat som har nått gränsen av villkoren. Får man ge zakat i flera? Ja, får jag dela upp min zakat? Låt oss säga att jag ska betala 10 lax i zakat. Kan jag ge lite till fattiga där, lite till fattiga hemlandet, lite till fattiga någon annanstans? Man kan dela upp det. Det är upp till dig och det är okej. Okay, bara det går ut till rätt typ av kategori av dessa kategorier. Men däremot ger lärarrådet att gärna inte dela upp det så att det blir oväsentligt per person. Så att du delar upp så att alla får en 100-lapp. Det hade varit bättre om en fattig fick 10 lax eller 5 lax så att han kan göra någonting med livet. Så han kan fixa mat, han kan fixa en spis, han kan köpa någonting innan han ska ta 100 lax, han ska gå och köpa potatis och göra pommes frites idag bara. Så att helst att man försöker göra det så precis och gynnsamt som möjligt på en person, än att man delar upp det jättemycket och delar upp det mellan olika personer så att det inte gynnar någonting. Så att man får, men rådet är att man faktiskt helst ska försöka gynna en person så mycket som möjligt i så fall. Nej, Barklofik. 1991 frågar här. 2,5% av lönen. Nej. Lyssna på den här liven igen efter vi har stängt av. För vi gick igenom exakt hur man betalar och vem som måste betala. Och när och så vidare. Bröder, finns det datum för zakat när man ska betala? Det gick vi också igenom i liven. Lyssna igen på liven, inshallah. Om man har en bostad som är värd 2 kaniner, ska man betala 2,5%? Det där gick vi igenom också, men bostad... Nej, men jag kan lägga till att möbler, transport, mark, hus, till och med ädelstenar. De här sakerna betalas inte zakat på. Det tillhör livet. Det tillhör inte vinst och det tillhör inte ädelmetaller och valuta. Utan det är tillhörande livet. De sakerna då som hus, mark, bil, transport... betalas inte zakat på. Även om du skulle ha 18 bilar, du betalar inte zakat på dem. Men om du skulle ha 18 bilar för försäljning, nu är det lagervaror. Nu betalar du zakat på dem. Men om det är ditt hus, eller hur? Om det är ditt hus, du betalar inte zakat på det. Man betalar inte zakat på hus och mark och bil. Om man har lån och har guld, du menar att personen är i skuld? Ja, personen har lån. Förklara igen, älskade. Vad heter du? Jihad Ahmed 96. Det finns två situationer. Det finns när han är skuldsatt och det finns när han har lånat ut pengar. Det finns åt båda hållen. Ja, vi har liknande frågor här. Mahanisara frågar. Man har lånat ut stora pengar till någon och får dem tillbaka efter 3 år. Betalar man zakat på dem trots att man inte har dem fått tillbaka dem än? Det finns olika åsikter i den här frågan hur man ska hantera pengar man får tillbaka efter en utlåning. Och
det som vi gemensamt gått ut med och agerat enligt i Zakat-boken exempelvis är att man betalar det senaste året som alltså det året som har gått förbi, man betalar den zakaten på det så att man är säker på att det här året som du nu är i, den här senaste så att säga cirkulationen, att det har betalats på det. Men du går inte bakåt utan du går framåt. Så du får tillbaka pengar efter 3 år. Det är det här sista året som du betalar zakat på för säkerhets skull och sen fortsätter framåt. Du går inte bakåt och betalar för de föregående åren. Det finns de som säger det också, men det är en fråga om oenighet här. Mohammed här, min bästa chef, han sa många har frågat kring att betala retroaktivt. Alltså det skulle gå. Det finns 2 metoder att betala zakat på. Och det är att när du har nått gränsen för nisab, när du har nått gränsen för zakat, då har ju de här 10 000, eller hur? Nu, varje gång du får någon ny inkomst, så ska, när ett år har gått från den inkomsten, du ska betala på den inkomsten 2,5%. Problemet är att det blir jätterörigt. Det är nästan omöjligt att hålla koll på vad fick jag idag för ett år sedan? Vad fick jag idag för ett år sedan? Vad fick jag idag för ett år sedan? Det är nästan omöjligt. Så de lärda har använt en annan metod som är den simplare av dem. Du låter ett år gå och du betalar allt på en gång. Då betalar du det värdet som det blir tillsammans en gång efter ett helt år. Och det är så folk gör generellt. Om brodern menar någonting annat än så här, nej, det finns ingen annan metod. Aida Mirova 30. Om man har guldsmycken som jag har användats innan, när jag nu ligger det bara hemma. Vänta, måste jag betala zakat? En tjej verkar ha använt guldsmycken innan, men nu de ligger bara där. Du förklarar poängen, ju det här. Poängen, mina systrar, poängen har inte med antal gånger användning eller om det används att göra. Poängen ligger i rimligheten att det kan användas och avsikten att ha det för att användas. Du kanske inte går på en fest på 5 år. Du kanske inte går någonstans där du behöver ta på dig dem. Men du har dem, inte för att tjäna, inte för att spara, inte för att samla på värde, utan du har dem som smycken. Så att om någonting händer, jag tar på mig någonting fint. Syftet och anledningen att du har de här smyckena, det är för att smycka dig. Om det är avsikten, oavsett om det går 10 år och du inte har använt dem, det gör ingenting. För din avsikt med de här smyckena är att smycka dig när det väl blir tid för det. Om avsikten däremot är tjäna, framtid, säkra mina pengar, jag ska ha det bra. Nu har du ändrat avsikten egentligen från att vara smycke till att bli investering i smyckeform. Då måste du betala zakat på det. Men annars, om det bara är smycken som du har, då handlar det om avsikten att det är smycken och du har det för det syftet. Sen om du använder det eller inte spelar ingen roll. Det, ja, kanske aldrig blir situation. Det handlar om avsikten. Det handlar om avsikten, precis. Okej, okay. Aj, aj, aj. Iman, al-a-l-a-i-d. Om jag inte visste om gränsen och det har gått flera år nu. Ska jag betala för de tidigare åren? La ilaha illallah. Många i sådana här situationer, de har inte vetat om zakat och regler. Och hur. Det här dyker upp oftast när jag har haft en lektion om zakat, så har det dykt upp så här. Oj san, jag har haft ett konto med 100 000 på i 10 år. Du måste betala zakat för alla år. Du kommer inte. Det här är baba. Varför? Det är för att zakat är en rättighet åt 2 håll. Det är en rättighet gentemot Allah för att det är han som har gett dig plikten. Men det är en rättighet också mot människan eftersom det är han som har rätten att få den. Du kan inte komma undan med att han ska ha sin rätt, vilket är den där andelen som skulle gå ut. Alltså måste du göra ditt bästa att gå tillbaka. Antingen har det varit en summa under alla år och då är det ju simpelt. Då är det bara att klippa av den biten och ta ut den. Ett år det blir 2,5 och ett av 8 så 1,2,5, då räcker man ut det så, det är inga problem. Men annars får man ta fram datorn
och skriva ut eller ta fram, du vet, kontoutdrag och räkna och kolla lite. Man kommer inte undan. Slutsatsen är, du kommer inte undan. Bara, jag visste inte, okej, men då kör vi från och med idag. Nej, måste backa. Måste backa. Så gott du kan. Om inte du är kapabel och du inte finner information och inte kan, då må Allah förlåta och överse. Men plikten är annars att du måste betala för alla år du har missat. För bristen har varit din. Det är ditt fel. Du skulle kunna ta reda på. Du skulle kunna fråga. Du skulle kunna läsa. Och jag tror att du har hört att det finns zakat. Då måste du ta reda på zakat också. Så att man är skyldig. Man kommer inte undan. Sheikh, någon frågade om man inte var muslim då? Om man inte är muslim, då man betalar ingen zakat. För att betala zakat, man måste vara muslim. Muslim. Islam är första villkoren. Så att om du inte var muslim innan, du har ingenting att ta igen och du har ingenting att göra från förut. Det börjar från start dag ett. När du blir muslim, nu börjar vi. Abu Amina Aesthetic har en viktig fråga. Alltså det är, alla har viktiga frågor och alla frågor är fett bra. Men jag tänker din tid, den är, du sa 20 minuter. Aj, det har gått, den är 21:20. Det är, man har kört över tid. Jag säger så här, syskon. Jag vet att era frågor är dunderviktiga. Jag lovar, jag vet och respekterar det. Alhamdulillah, vi har Zakat-boken, vi har Zakat-avsnittet på Islampodden. Vi har den här nu. Vi kommer inte hinna svara på allt det här. Men jag tänker att man ska ha en till live. Ja. Jag kan inte den här månaden nästan. Jag är borta ju, jag reser ju bort, inshallah. Men... du kan ju ha live, Imran. Ja, jag kan ha live. Du kan ha live frågestund om zakat och bara kötta bara. Får man betala till sin bror, till sin syster, till, ja. Får en fru betala till sin man, allt. Bara kötta på zakat frågestund. Vad tror ni om det, syskon? För att det kommer inte ta slut. Det bara öser in mer och mer frågor om zakat. Vad tror du om att Imran kör på sin eget konto, på sitt eget konto? Bara frågestund om zakat. Och det är viktigt, syskon. Alla, det är ett viktigt ämne. En sak jag vill lägga till i all information vi har tagit fram här. Det är att den som strax innan egentligen han ska betala zakat. Han vet om 2 dagar det är zakat dags. Så han försöker komma undan zakat genom att köpa en extra båt. Han försöker rymma från zakat. Jag gör någonting så att jag hamnar under gränsen nu. Khalas. Den där måste betala zakat ändå. Han kommer inte undan. Är det så? Ja, alltså, det där är bara mellan han och Allah. För det är bara han som vet sin avsikt. Ja. Men den här avsikten att rymma, du blir inte förlåten där. Kan det liknas vid typ, jag pallar inte fasta ramadan, jag ska resa runt det är samma. Och det där också säger ulama, som du vet, de 4 rättsskolorna är överens om att om någon gör så, han måste fasta ändå. Ingen har fått göra så. Ja, han måste fasta visst. Ja, han kan inte säga jag ska resa nu, jag ska hitta på en resa bara för jag ska inte fasta. Nej, du får inte göra så. Shaima säger en fin grej här. Hon säger, Sheikh Abdul Wadud har 2 avsnitt om zakat på islam.nu där han går in lite djupare i ämnet. Grundläggande fick avsnitt 14 och 15. Ja. Så alltså, det finns fett mycket där ute. Sheikh Imran kommer köra en till live om det. Jag kommer lägga upp om zakat, inshallah. Avsnittet och boken och allt bi-innillahi ta'ala. Är det okej, syskon? Egentligen det bästa är att man ser det här framför sig med, så här, du vet, det är någon penna som ritar vad är zakat, hur räknar man ut zakat. Det är sådana här learning video. Du har sett sådana där videos på YouTube ibland. Det är bara en penna som ritar något på en tavla. Det är svårt alltså. Allah är syskon. Barakallahu fikum. Och folk sa, prata om det här, inte gå byt ämne. Varför? Hur? Folk kan inte ens zakat, syskon. En pelare i islam, wallah. Det här är någonting, Mosa, faktiskt, som kockar mig varje år. Det är att, vilket är fint på ett sätt, men när jag har ämnet zakat uppe och vi pratar om det oftast nära ramadan eller ramadan så där, det når mig och det går upp för mig hur många som inte kan zakat alls. Och det där, det är en chock varje år. Varje år är så här, uff, folk har noll koll alltså. Får man skärmfilmish? Nej, varför? Jag ska spara liven, den ska komma upp. Jag sparar liven, så får ni lyssna efterhand, älskade syskon. Må Allah bevara er och belöna er och acceptera våra goda handlingar. Allahumma amin.
Jag vill bara avsluta med att säga att jag såg här, jag tror den har kommit ut nu, vänta en sekund, jag ska bara kolla om Sheikh Yusuf har släppt den. Läste du Sheikh Yusufs blogginlägg, Sheikh Imran? Det var bra, det var bra. Kolla, älskade syskon, om jag får be dem en grej att läsa. Jag vet att den är lite lång, jag har bett honom spela in den i ljud också. På islam.nu, jag är värsta reklampersonen för islam.nu, kolla. Ni scrollar ner, sakta. Här. Det här är blogginlägg. Sheikh Yusuf Swedi brukar, Sheikh Yusuf Abdulhamid, han brukar skriva blogginlägg. Riktigt bra, riktigt. Han har släppt en, den heter Sverige vädjar om hjälp. den. Ni måste läsa den. Nej, han har inte Instagram, han har inga sociala medier, ingenting. Den här, läs den. Den är lite lång, jag vet. Men ni, efter att ni har läst den, ni kommer att tänka den här ska spridas överallt. Snälla syskon. Okej, okay, läs den här inshallah. Och du som heter Savannah, din uppgift är att kolla på liven från början igen. Inshallah. Då du kommer höra den här själv. Du kommer inte ens ställa den frågan. Okej, syskon. Läs den här ikväll, imorgon, de här dagarna. Okej? Okay? Blogginlägg på islam.nu. Sverige vädjar om hjälp. Så ser det ut. Ja. Tamam. Och subhanak lamma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.